Den här babyvakten heter Philips Avent SCD 510. Och det är en babyvakt som ger väldigt mycket funktionalitet till ett lågt pris. Det är samtidigt en babyvakt för den som kräver extremt god räckvidd och därför kanske fruktar att en videobabyvakt inte riktigt kommer att räcka till. Räckvidden, den imponerar verkligen i riktigt tuffa miljöer som till exempel väggar med armerad betong, störande elektronik och grannars trådlösa nätverk i närheten. Den har en snygg design och många bra funktioner som exempelvis justerbar ljudkänslighetskontroll, tvåvägskommunikation och ljudnivålampor som ni ser här. Den här föräldraenheten, den är ganska batterikrävande, det är väl kanske en nackdel, men å andra sidan går den att koppla in i eluttaget. Så sammanfattningsvis, en väldigt bra ljudbabyvakt med fantastiskt bra räckvidd. Och vill du kolla hur den här babyvakten står sig mot andra modeller på marknaden kan du gå in på vår hemsida bestitest.se och du hittar en länk här nere. Hej!